Där. Det är frågan om vad som är mest idiotiskt. Är det 40 segelbåtar med jännacker? Eller är det de där? Det är liksom... Det är hugget som stuckit. Okej, om jag får en analys här. Är det nedtagning? Eller bär de? Men är det någon efter nästa udde som bär? Det är det jag frågar. Är det någon som bär där framme? Men de faller ju där, va? Ser du inte den röde?